Gillar du att resa? Gillar du kändisar? Och med Svenska kändisresor! Svenska kändisresor erbjuder kändisjakt till humana priser. Och du, har du inte sett 10 kändisar innan vi är hemma så får du pengarna tillbaka. Men du, det har aldrig hänt. Vi har bara nöjda kunder. Svenska kändisresor, Göran. Vad roligt att ni är nöjda. Vad kostar det då att åka med Svenska kändisresor? Jo, nästan ingenting. Men vadå då? Kostar det 1000? Nej, det kostar endast 800 kronor. Men du ingår inte kaffe och kaka, för det kostar 900. Vill du ha lite glamour i vardagen? Och med Svenska kändisresor! Erbjudandet gäller endast om du svarar inom 4 dagar, annars är det dubbla priset. Visa hattarna! Visa hattarna! Hallå, hör ni mig? Ja, vad härligt. Jag heter alltså Göran Jonsered och detta är min fru Jolanta. Hej alla! Hon är från Litauen. Och det är vi som har Svenska kändisresor. Om man spyr i bussen så kostar det 800 kronor. Det var en förra gången som gick back 6400. Min herre, en påse. Nu så ska vi se vad Tito Beltran körde och cyklade omkull 1974. Vi plockar fram. Och vi har då autografblock. Såklart, vad trodde du? Och vi har penna, ni kan köpa här framme, 50 kronor det kostar den. Vad är det för penna som kostar 50 kronor? Ja, det är kulspett, så den är... Vi måste inte, man kan använda sin egen. Helst inte, men okej, låt ja. Gå. Nu ska vi prata lite grann om en liten produkt som vi har tagit fram här i Svenska kändisresor. Och det är, vad heter den? Kändisleken! Det är en kortlek med bara svenska kändisar. Så man kan lägga liksom en kändis som har varit ihop med en annan och så bläddrar man upp olika kändisar då. Så går man ut vilka som har varit i sängen med varandra då. Lill-Babs har som joker. Hon går på många där. Nu ser vi hemma hos Bertil Svensson. Jag ringer på här nu. Min herre, min dam. Bertil! Bertil! Han sover! Han kommer nu snart tror jag. Kom igen, Göran! Göran! Det kanske bara kärvat då. Det var ju skit också. Då är det bara att gå på. Detta är då hans hem och hans trädgård som man brukar säga. Alla är med. Det ser för jävligt ut. Ja, det är bara att gå på. Det är bara att gå på. Ni får gärna glå in genom rutorna och så. Här är jättefina smutstvätt och så. Det är bara att fotografera rakt om. Och titta! Det är rytten banan. Är det någon som vill ha någonting från fruktträden? Någon som vill ha en liten gren? Men kan du få? Du får. Här kommer jag med Bertil Svensson sopor. Kom ner allihopa. Nu blir det kändissopor. Vi ska gå. Allihopa. Jolanta, hjälper dem med portföljen. Nu ska vi ha roligt. Ställ er en stor ring. Men vad trodde ni? Säg mig, va? Kyss mig, var det? Kolla här, det är väldigt mycket öl. Han deklarerar att dricka öl. Vad blir det av det? Det blir en massa skumraskaffärer. Ut härifrån, vad i helvete är det här för något? Vad gör ni här inne på min tomt? Kolla soporna, det såg jättebra ut. Du använder inte oss, va? Det är fullständigt... Ja, men snä... Inga autografer nu här. Väck! Ju fortare du kommer härifrån, desto bättre. Innan jag får blodstörtning. Försvinn, säger jag. Du kan få presenning. Försvinn, säger jag. Vi kanske kan samarbeta någon annan gång, Bertil. Vi samarbetar du och jag. Kändisresor du och jag. Då är vi framme vid dagens klo. Och det är nämligen vi ska skjuta lerduvor med Robinson Jesus. Ja! Ja! Där är Jesus. Är det Jesus? Det är Jesus. Här är Jesus. Herre Jesus. Så. God dag Jesus. Det är jag som är Göran Jonsered, Svenska kändisresor. Håll sedlarna tydligt så att det går snabbt detta nu. Tjena. Hej. Tack. Hej. Hej, tack. Oj, oj. En kram blir det. Åh, oh, vad trevligt. Tack för det. Nej, för helsike du. Det är inte en sån resa du. Nej, det är det inte. Det är 1000 kronor. Det gör vi till hösten den här resan. Frammäla dig sen med dig. Inte idag. Vi delar in oss i grupper om 4 personer. Göran, gubben. Ja. Det blir inget. Vilket var det? Det var Gunnar. Lärduve Gunnar. Han är i Lübeck. Du, Jolanta, vad fan är det du säger? Gunnar är i Lübeck med Harriet. Jag har den här. Jag har den här. Vi ska skjuta med Robinson, Jesus. Varsågod! Det är härligt skott där! Ni får bara skjuta ett var!
kom igjen, Maybrit. Det är som man säger, Jesus räddar.